Så, Jag ska lösa den här algebraiskt. Jag har några potenslagar jag använder. Jag börjar med potenslagen som ser ut så här. A upphöjt till X upphöjt till Y det är lika med A upphöjt till X gånger Y. Så. så den här, Y upphöjt till 3 upphöjt till 4, den kan jag skriva om som Y upphöjt till 12. 3 gånger 4 är 12. Sen delar jag med Y upphöjt till 10 och det här är lika med 80. Sen använder jag potenslagen a upphöjt till x genom a upphöjt till y. Och Det här är detsamma som a upphöjt till x minus y. Så jag får då y upphöjt till 12 minus 10, alltså upphöjt till 2, lika med 80. Och här har jag en jämn exponent så det finns två lösningar. Så det blir lika med plus minus. Och Sen tar jag kvadratroten ur på båda sidor så jag får kvadratroten ur 80. Och så får jag slå det kvadratroten ur 80. Vad är det för någonting? Det är ungefär då 8,94. Så y är lika med plus eller minus 8,94. Och jag ska ändra det här likhetstecknet så att det blir ungefär lika med. För det är ju inte en exakt lösning. Sådär.